Hej och hjärtligt välkomna till högsta växeln. Idag testar vi Mercedes AMG A45S. Den bil med världens kraftfullaste fyrcylindriga motor. Och på pappret har den då prestanda i samma liga som förra generationens R8. Den har faktiskt en hästkraft mer till och med. Men i verkliga livet är alltså en halvkombi det rör sig om. Så frågan är då, har vi nått kulmen av hot hatches? Eller är vi inne på super hatch territorium? Det ska vi ta reda på nu. Utseendemässigt är A45S väldigt polariserande. Personligen tycker jag om att vår testbil ser ut som en gympasko med vingen, den gula lacken, grafiken på sidan, hela kittet. Andra på redaktionen tycker bara att den ser löjlig ut. En sak som dock är säker är att den bakifrån liknar något japanskt. På insidan finner man dock en interiör som sannoliken är i paritet med prislappen. Med undantag den rattstångsmonterade växelspaken som är ungefär lika sportig som en Chrysler Voyage från 1984 är interiören riktigt trevlig. Infotainmentsystemet kräver i sig en kandidatexamen i datavetenskap och bilen har 30 miljoner olika inställningar för diverse parametrar, men det ser åtminstone bra ut. För första gången erbjuder A-klass ett enhetligt fokus på lyx och prestanda. Och det är väl lite det man rimligtvis kan förvänta sig av en AMG halvkombi för 750 papp. Förra generationen A45 var ju mer av en punkt A till punkt B-bil. Den saknade liksom den lekfullhet man vill ha i en snabb halvkombi. Och nya A45S råder verkligen bot på det. Och även om den gör 0-100 på under 4 sekunder, vilket är fruktansvärt imponerande, så är det hur den tar sig an kurvor som är det roligaste med den. Det är en rolig bil att köra, tillmötesgående. Den vill inte ta koll på det. Det är mer av en landsvägsbil. Det är den här hemma, snarare en banbil som är Megane RS Trophy R exempelvis. Så det är liksom snarare en fråga om men nu ska jag ut och rasta bilen och ha kul, inte nu ska jag ut och dö helt enkelt. Däckljudet är påtagligt, mycket på grund av de riktigt snabba däcken. Men det går absolut att köra långt i bilen. Det räcker upp ljudet med ljudsystemet. Jag har hört att toppfarten är 270 knyck tack vare dess 421 hästkrafter och en växellåda som växlar likt ett maskingevär. Men enligt vissa källor går det att komma farligt nära 280 km/h i en A-klass. En bil i A-segmentet med ett baksäte och ett förhållandevis rymligt bagageutrymme. Det är alltså prestanda som konkurrerar med en inte jättegammal SUV. För att sammanfatta är då Mercedes AMG A45S briljant på många sätt och vis. Den är fantastisk att köra, den har en bra interiör, den är någorlunda bekväm, den drar inte jättemycket soppa, men elefanten i rummet är ändå priset. Den börjar på strax över 600 000 kronor och i vår testbilsfall så hamnar man på nästan 3/4 miljon. Och det är vansinnigt mycket pengar för en halvkombi. Men frågan är då om du ser det här som en hot hatch eller om du tar det till nästa dimension och jag ser det som en superhatch eller något i den stilen. För den förblir praktisk men samtidigt är den extremt snabb. Kort och gott är nya Mercedes AMG A45S herren på hot hatch-täppan. Det ska bli intressant att se vad Audi har kontra med när RS3 så småningom dyker upp. Men i dagsläget är det här det mest ultimata du kan köpa. Även om prislappen är lite väl hög kanske. Men med det sagt så vill jag tacka för den här gången. På återseende och glöm inte att prenumerera.